Du är väldigt bra på att göra plankan också. Ja. Ja. Vill du utmana mig? Under reklampausen kanske. Vad är ditt rekord? Som mest 6 minuter tror jag. Ja, men då har vi nästan samma rekord. Alltså. Ja, så då lägger vi oss, för nu är det dags att ta lite paus här. Vi är strax tillbaka. Det här är Postkodmiljonären. Varsågod, här. Jag kan börja. Ja. Välkomna tillbaka till Postkodmiljonären. Där vi precis just nu, du får vinna Susanne, avslutar en planktävling. 15 minuter va? Nej, det var nog inte mer än 5, upp med det nu. Nu kör vi vidare här. En applåd för Susanne, hon vann.